You wake up, post up, run round in it, glossing on it. This diamond, my diamond, this rock, my rock. I woke up like this, I woke up like this. We flawless, ladies, tell them I woke up like this, I woke up like this. We flawless, ladies, tell them say I look so good tonight. Hallå där alla gullungar! Nej, inte ett bra hej. Hej allesammans och välkomna tillbaka hit till mig och min lilla hörna. Det här är ingen hörna, det är ett jävla klädställ med ett lakan över och lite lampor. Men jag kallar det för min lilla hörna nu idag i den här videon. Så hej och välkomna. Idag tänkte jag att jag skulle visa er hur jag gör min eyeliner som jag brukar ha i vissa videos. Det är min så här basic eyeliner. Men så finns det vissa eyeliners som är lite så här over the top, lite mer eye-catching, lite mer dramatiska. Och då tänkte jag att jag skulle visa er hur jag gör de eyelinersen. Det kanske blir 4 stycken olika eyeliners. Jag vet inte riktigt, jag har inte bestämt mig än. Det kanske blir färre, det kanske blir fler. Vi får se, ni får se nu när ni kollar vidare på den här videon. För att jag vet inte än. Så att det är i princip det jag tänkte visa er idag. Och det jag ska använda, det är en Elf Angled Eyeliner Brush och en Elf Cream Eyeliner. Så det är liksom elf, elf, elf. Och det här är tyvärr den enda eyelinerborste jag har. Jag tycker att den är lite för spretig. Den är inte så pointy och så precis som jag skulle vilja ha den. Och jag tycker även att det är mycket lättare att applicera eyeliner med en borste och lite gel-liner. Eyeliner. Så let's get to it. Och det första jag tänkte visa er är min vanliga eyeliner. Den som är alltså ganska tjock. Men ändå liksom inte jätte eye-catching. Förstår ni? Så att här kommer den. Det första jag gör när jag ska lägga min eyeliner är att börja med vingen. Jag drar ett streck för att sätta vinkeln på vingen. För att sätta vinkeln på den här eyelinern så följer jag bara nedre fransradens vinkel. Sedan börjar jag på ett nytt streck från spetsen på första strecket och drar den in mot övre fransraden. Sedan fyller jag bara i vingen. Nästa steg är att linea övre fransraden. Sista steget är att fylla i de ställena du kanske missat och göra hela eyelinern kolsvart. Och vill ni ha en close-up? Jag hoppas att ni sa ja. Den här eyelinern blir aningen mer dramatisk än den förra. Och det första jag gör är att bestämma vinkeln av eyelinern. Här ska den vara mer uppåtvinklad än förra. Och nej, jag vet inte varför jag började på mitten av ögat innan jag gjorde vinkeln. Nu börjar jag på ett nytt streck. Men detta dras inte till övre fransraden utan till globlinjen. Här fyller jag i eyelinern på exakt samma sätt som jag gjorde förra gången. Nu måste jag jobba lite snabbare. När Elf eyelinern torkar kan man inte blanda ut den. Därför måste vi göra det när den fortfarande är krämig. I det här steget fyller jag i det tomma området och tar snabbt en platt ögonskuggsborste för att skapa en fade. Tanken med den här eyelinern är att man ska kunna lägga ögonskugga på resten av ögat som ska smälta ihop med eyelinern så att det blir en snygg skarp vinge. Har man en lite sämre eyeliner som jag så kan man förbättra faden med en svart ögonskugga. Close up till din kaffe! Ja tack! För den här eyelinern använder jag min trogna vän tejpen.
Den lägger jag inte precis längs med ytterkanten av ögat, utan så att det blir ett litet gap då eyelinern ska gå ner på nedre fransraden. Vinkeln följer nedre fransraden. Sedan gör jag vingen och en del av övre fransraden. Därefter tar jag bort tejpen. Nu drar jag ner eyelinern på nedre fransraden och jobbar mig mot inre delen av ögat. När jag har ungefär en fjärdedel kvar så vinklar jag eyelinern neråt och gör den spetsig. Därefter gör jag kanterna skarpa. Nästa steg är att göra övre delen. Där fyller jag i som jag gjort på de två andra eyelinersen. Till sist gör jag min ögonvrå lite större genom att dra ner eyelinern till ögonvrån och göra en spets. Och vad är livet utan en close-up? Ja, jag har gjort om mitt smink för att det var inte fint efter att jag hade tagit bort den där tredje eyelinern. No. Så att jag gjorde om allting, det tog ett tag, men vad gör jag inte för att få en bra video? Men det var i alla fall lite tips och knep och sånt som man kan göra för att få en bra eyeliner. Och lite olika stilar på eyeliner och... Ja, det var typ det. Vill ni ha fler såna här videos så får ni skriva det i kommentarsfältet. Tycker ni om videon så kan ni jättegärna gilla den. Och så får ni också jättegärna aldrig kommer jag kunna säga det ordet. Aldrig någonsin. Tyckte ni om mig och vill se mer av mig så får ni prenumerera på min kanal. Yes, jag satte den. Jag ska säga det också att jag ska till Emmaboda den 22. Och då kommer det inte komma ut någon video, för att jag har inte filmat någon video nu i förväg. Det kommer inte komma ut någon video från den 22 till den 26, möjligtvis den 27, men den 28 så är det nästan helt säkert att det kommer ut en video. Jag vill bara säga det så att ni inte tror så här, bara, åh, nu har han uppdaterat så här flera gånger per vecka, men försvann han nu, eller vad hände? Men det är i alla fall så det ligger till. Vi ses! Det gör vi! Hej då!